25-25 lös med hjälp av figuren så där. Ni ser figuren, hoppas jag. Om ni ser inte det så gör jag lite större. Jag ska inte använda något annat i alla fall. Okej. Så. Bara ta en penna. 2x minus 2 är lika med 4. Som ni ser här. 2x minus 2 är lika med y. Det betyder att den här 4 är lika med y. Så jag ska räkna 1, 2, 3, 4. Och sen går jag till blåa linjen. Där punkten är min x. Så har jag i den här nu då. X är lika med. Fick jag 1, 2, 3. 3. 2x minus 2 är lika med 0. Det betyder att min y är 0. Så y är med 0. Det är någonstans här. Den punkten. Den punkten. Så har jag x. Y är 0. Förlåt. Det är jag som är lite trött så här eftermiddagen. Y är 0. Hittar man i x-axeln. Hoppas jag att ni hänger med. Att ni ska bli inte förvirrad nu. När y är 0 betyder att man hittar den i x-axeln. Här är det y är 0. Så den punkten vi pratar om. Så x på den är lika med. Sen om vi tittar på y är 8, så 5, 6, 7, 8 och sen tar jag den punkten. X på den är 5, så x här är lika med 5.